Hej allihopa! Sonja heter jag. Tolle heter jag. Och idag tänkte vi köra ett flåspass så vi får upp pulsen lite grann, för det är bra för hjärtat. Och vi kommer jobba via en Tabata-timer där vi jobbar 20 sekunder, sen så är det 10 sekunders vila. Och så kör vi 8 stycken repetitioner med 2 stycken olika övningar, sen så tar vi en lite längre paus och så fortsätter vi så ett gäng gånger. Exakt. Så vi kör 2 övningar och sen så när vi vilar då förklarar vi nästa 2 övningar. Första vi börjar med det är att vi ska börja staka. Och då börjar vi ett ganska långt tempo ut och finglider. Så vi börjar nu. Nu kör vi. Yes. Långsamt tempo. Det är inte flås. Jo, men vi måste ju börja med lite uppvärmning först. Jajamän. Och så tar vi lite. Kom igen. Och vila. Perfekt. Skaka lite grann på armarna så vi får ut lite blod. Så kör vi igen. Och kör. Och staka. Nu kan vi öka intensiteten lite grann. Eftersom det är uppförsbacke. Kom igen. Jajamän. Och ännu mer uppe då. Ännu. Kom igen då. Och så kan vi ta ett långa tag. Och 4 sekunder till, kom igen. Och vila. Ja, men lite. Det är bra att kunna värma upp och köra på en gång. Ja, så kör vi. Kom igen. Nu ökar vi takten ännu mer. Jajamän. Och uppför. Kom igen då. Så kör vi. Och 8 sekunder till. Kom igen, kom igen, kom igen. Man kan göra korta. Eller längre. Och vila. Då är det sista. Som är stakning. Kör vi om 3 sekunder. Och kör. Kom igen då. Och nu får ni ta i, eller hur? Och så kör vi korta, korta, korta. Och längre. Kom igen. Och 6 sekunder till. Kom igen. Går det bra för dig? Nej. Kom igen. Och vila. Och vila. Nästa övning vi ska köra, då ska vi boxa. Och likadant där så börjar vi lugnt och sen så kommer vi öka tempot. Redo? Då kör vi. Och kör! Lugnt tempo från början var det. Ja, just det. Aldrig var lugn. Åh, kom igen. Långa eller? Långa. Ska vi börja öka takten lite grann nu? 4 sekunder till. Och vila. Yes. Ska vi lägga till lite variation också så vi kan boxa uppåt. Är du med? Ja. Nu kör vi. Upp. Kom igen nu då. Och så kör vi till vänster. Åh, kom igen. Och så byter vi. Inte för nära nu då. Och så kör vi framåt. Kom kör igen. Vi snabba. Och vila. 2 omgångar kvar, sen blir det en liten vila. Yes. Kör vi. Och så boxar vi. Kom igen då. Och så kör man väl sidan från sidan va? Kom igen. Boxa från sidan, kom igen. Och så uppercuts. Nerifrån upp. Och så boxa neråt, kom igen. Sista 2. Och vila. Ja, jag blir flås i alla fall. Då kör vi sista omgången. Kör vi rakt fram. Och så kör vi så fort vi bara kan. Kom igen då. Jättefort, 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 jättefort. Kom igen, kom igen, kom igen. Öka, öka. 10 sekunder. Och så upp. Och så neråt. Kom igen. Och så boxa 3 till. Och vila. Vila. Bra! Nu är det perfekt att ta en liten vattenpaus. Nästa 2 övningar vi kommer att köra, det är att paddla. Så vi får lite rotation på kroppen också. Vi kommer att köra 4 gånger. Och sen så kommer vi simma. Och där kan man ju variera.
köra bröstsim och vi kan även köra lite crawl. Exakt. Och vi har tempo hela tiden, eller hur? Japp. Yep. Greppar vi padden. Ja. Vill man kan man ju ta dammsugarmunstycket hemma och köra. Ja. Och så kör vi. Och så kör vi. Eller skurmoppen. Kan man ju ta. Och ta i. Som att vi kör i gröt. Man bara tar i sidan. Och tar i. Kom igen, 5 sekunder till. Och vila. Bra där. Då har vi 3 sekunder. Då kör vi. Sidan. Kom igen. Och sidan till sidan. Kom igen. Och så tar vi i ännu mer som att vi kör igenom den trögaste gröten. Spänn magen. Jajamän. Det är en konst att få rullstolen att stå still faktiskt. När man rör sig. 4 sekunder vilar vi. Sen kommer vi igen. Och kör igen då. Då kör vi. Paddla. Nu ökar vi tempo lite grann, va? Kör vi lite tempo. Om ni ska få upp flåset så tar vi. Kom igen, sida. Kom ihåg att spänna bålen. Sitt still. Men ändå rör armarna. Kom igen. Och vila. Bra där. En omgång kvar. Sen ska vi simma. Just det. Är du redo? Ja. Oh. Sida. Vilket tempo tänker du ut på nu? Ja, nu var det lite segt från början här. Och sen får vi ta och komma igång. Och kom igen då. Får ni öka. Efter bästa förmåga som man bara kan. Kom igen. Få upp flåset. Och vila. Nu lämnar vi båten och så simmar vi. Just det. Vi börjar med bröstsim. Då kör vi. Och simma. Kan vi börja lugnt först så att vi värmer upp musklerna, lederna. Samma här, jag gillar att man tror att det är gröt. För då tar man i på ett bättre sätt, tror jag. Åh, vila. Inte alla som... Ska vi köra en snabb då? Jajamän. Ska vi se om de är med då? Kom igen. Simmar vi. Det finns fler sätt att simma på, va? Ja, men det tar vi nästa. Jajamän, okej. Okay. Kom igen. Och ta i. Och lite snabbare. Och vila. Bra jobbat. Crawl. Jajamän. Om man kan. Om man kan. Man får simma precis hur man vill faktiskt. Hundsim, bröstsim. Då kör vi. Bra faxlarna. Stora rörelser. Kom igen. Långsamma. Bra. Säker vi tempo igen. Och så kör vi. Kom igen. Och vila. Det som är så skönt, för vi väljer helt tempo själv. Tar man det extra, tar man i det extra. Nu kör vi sista. Ja, så kör vi. Kom igen då. Ända in i slutspurten. Då är det slut på första 4 minuterna. Kom igen då. Åh, 6 sekunder kvar. Kom igen. Det är bra. Kom igen. Åh, vila. Bra. Vi har höga knän. Och det kör ju du precis. Lite zigzag och lite olika. Och om vi sitter, om vi klarar av att lyfta benen så här, så gör vi det. Annars kan vi gå ner. Och så kör vi så där istället. Och vi vet ju inte riktigt hur mycket ni klarar eller på med era förutsättningar. Så ni väljer själv en övning som passar. Och är det så att ni kanske inte riktigt får det än att funka, så väljer ni något annat och så kör ni på den 4 gånger. Är du redo? Ja, men efter den... Då är det knäböj. Då har du benböj. Och vi kör sida till sida. Och så försöker vi balansera på huvudet, som om vi hade någonting här som inte får trilla ner. Jajamän.
Ja, så kör vi. Höga knän. Börja väldigt lugnt från början. Få in rörelsen. Jajamän. Och vi kan köra båda samtidigt. Klarar du det? jag tror jag klarar det. Jajamän. Det är svårare om man står upp. Står upp. Och vila. Och vill man här så kan man ju skippa armbågarna och så kör man bara snabba höga knän. Mm. Så kör vi. Kom igen. Och så skulle det vara tempo, va? Så antingen så gör ni så, eller så lyfter ni på benen. Och så kör vi lite tempo. 6 sekunder till. Kom igen. Och vila. Känns? Ja. Träningsverken. Då kör vi igen. Jajamän. Och så. Tempo. Försöker vi öka lite grann. Jajamän. Om det går. Jag har till och med låst upp den där, tror jag. Kom igen då. Och 7 sekunder till. Kom igen. Och vila. Bra där. Då har vi bara en kvar, sen ska vi byta övning. Underbara knäböj. Jajamän. Men, sista med. Nu kör vi. Kör vi. Och höga. Hittar du tempot som funkar för er? Eller gå ner. Och gå ner. Och gå ner. Och båda. Och båda. Eller upp. Det är bara fantasin som sätter gränser på det här. Kom igen. Och vila. Bra där. Har du knäböj? Mm. Då tippar vi till sidan. Bra position. Och så kör går vi ner. Börja lugnt. Man behöver inte gå hela vägen ner. Man går så långt ner man klarar av. Eller jag gnekar. Åh, vila. Bra där. Mm. Man börjar tappa andan. Nu kör vi. Kör vi igen. Åh, sidan. Vi kör lite snabbare. Lite kortare. Har du gungat något då? Stanna där nere och gunga. Det är flås. Ja, just det. Kom igen. Plocka upp någonting där. Plocka upp sidan. Och vila. Vila. 2 omgångar kvar. Sen får vi vila. Eller jag. Kör vi igen. Ja, så kör vi. Och ner. Kom igen. En liten svettdroppe som kommer. Kan jag hoppas. Flåspass ska vara flåsig och lite svettig. Kom igen då. Åh, vila. Då är det bara en kvar. Sen bör man dricka vatten. Ja. Kör vi igen. Och kom igen. Och ner. Och ner. Och ner. Halvtid. 8 sekunder. Kom igen. Åh, bra jobbat. Nu. Kör vi en vätskepaus till. Då tar vi och fortsätter. Och vad har vi för nästa 2 övningar? Vi ska plocka äpplen, fast i tempo såklart. Ska vi lägga till svampen också? Jajamän, det är min favorit nästan när vi är ute, tror jag. Och efter det är det upphopp. Min mardröm. Jajamän. En väldigt bra träning. Och det är upphopp. Och vi hoppar ju såklart ifrån stolen, vi som sitter ner. Och det är nog så jobbigt, faktiskt. Mm. 8 sekunder med äpplena. Redo? Nej. Så kör vi. Sträcka långt och långt. Och nu är det inte rörelse egentligen, utan nu är det flås. Kom igen då. Kan du plocka svamp? Nej då. Vi kan gå ner. Om vi klarar av det kör vi tempo. Beroende på hur långt ner man vill.
och upp. Och vila. Oh. Bra. Känns i hela kroppen. Det är så bra. Det är bra det. Försöker vi köra lite snabbare till och med. Så kör vi. Plockar, plockar. Kom igen, upp. Kom igen. Bra jobbat. Kan vi öka lite om vi klarar av det? Men inte tappa hållningen. Det är inte bra. Vi försöker. Kom igen. Åh, vila. Och vill man kan man köra lite långsammare. Mm. Kör vi upp. Upp. Säger äpple, äpple, svamp eller blåbär kanske. Och ner, upp, kom igen, ner, och upp, kom igen, och vila. Bra. En omgång kvar. Sen är det Tolles favorit. Kör vi igen, upp, och ner, och upp, och ner, kom igen. Det här är bra för... Röra hela kroppen. Få lite flås. Och bli lite svettig. Det är bra det. Kom igen. Och vila. Bra. Då är det upphopp. Jajamän. Då får man hoppa så högt man vill. Ja. Så kör vi då. Och nu upp. Och kom igen. Och man hoppar. Och hoppar. Och när man ses i grupp, då brukar man ju den här bomben, eller vad heter den? Raketen. Raketen. Kom igen då. 5 sekunder kvar. Och hopp. Och hopp. Och vila. Oh. Och den är så rolig att göra när man är flera stycken. Och så bara, och så hoppar man. Men nu blir det många mer hopp. Ja. Man kan ta det lite långsammare. Ja, kör. Lite... Och kom igen då. Köra så. Försök att ta med oss stolen upp. Jag tror jag får vara tyst. 8 sekunder, gör det du. Jag kan prata om det behövs. Åh, vila. Bra där. Skaka lite liv i benen. Om det behövs då. Och så kör vi. Vi hoppar upp. Och hoppar upp. Kom igen. Man kan gärna... Försök att ta med stolen. Eller försöka sitta still. Och 4 sekunder kvar, kom igen. Åh, nu får jag nog flytta mig. Åh, en sista. Jag hoppas du befråser på andra sidan där också. Ja, det hoppas jag med. Kör vi igen, sista, kom igen. Ja, då får man ta i lite hårdare. Jajamän. Kom igen. Lätta ur stolen. Och lätta från golvet. Kom igen. Och 6 sekunder. Och 4. Och 2. Kom igen då. Oh, bra jobbat. Bra jobbat. Tack, detsamma. Och bra jobbat där hemma. Jajamän, nu är det sista omgången, 4 minuter. Och då kommer vi köra dips. Så du kommer ta bänken där och köra dips. Eller så vi som sitter i stol kan bara upp och ner. Upp och ner. Men nu är det ju inte mer styrka triceps, utan nu är det ju verkligen att vi ska få upp flåset. Så vi ska ju röra på oss väldigt mycket då. Om vi kan, i det tempo vi kan. Och sen har vi armhävningar mot vägg som vi kommer avsluta med. Så då får ni se det då. Då kör vi igång om 7 sekunder. 3. Och så kör vi. Upp. Kom igen då. Och har man rullstol med högre, då är det väldigt bra. Mycket jobbigare tror jag. Jag kör ju bara mot däcken. Kom igen. Och 7 sekunder till. 7 sekunder. Kom igen. Och upp. Och vila. Bra där. Den här kan man göra mot ett bord eller en stol eller någonting sånt. Så slipper man sitta ner på backen. Kör vi igen. Kom igen. Åh.
Kom igen då. Tempo upp. Kom igen, kom igen, kom igen. 8 sekunder kvar. Tempo, tempo, tempo. Kom igen. Och 3 sekunder. Åh, vila. Oh. 2 kvar. Jag blir riktigt så här svettig. Kör vi igen. Kör vi igen. Kom igen. Upp och ner. Kom igen. Eget tempo. Gärna snabbt tempo. Kom igen. Och 6 sekunder kvar. Kom igen. Håll ut. Och öka. Om ni klarar slutet, slutet, slutet. Och vila. Bra. Man ska inte underskatta träning utan redskap, kan jag säga. Kör vi sista omgången? Åh, kom igen. Ja. Åh, 10 sekunder kvar. Upp och ner, upp och ner, upp och ner. Kom igen då, 7 sekunder. Och 5. Åh, vila. Bra där. Mot en vägg. Oavsett om man sitter eller inte. Är ni redo? Just det. Då kör vi. Får vi se hur det här ser ut sen. Bara kan man variera hur mycket man står nära väggen? Jag tror inte att jag kommer undan. Långt ifrån väggen. Åh, vila. Bra jobbat hörni. Det här kan man även då göra mot ett bord om man vill, eller en stol här också. Då kör vi. Och så går vi ner och upp. Ihop med armarna så blir det närmare. Men jag tror inte jag står jättebra här, kan jag säga. Nu då, så. Och vi flyttar den här väggen. Vi kan studsa lite om man vill. Om man sitter. Åh, vila. Åh, vila. Klappa händerna kan man. Det kan du göra. Det kan jag göra. Det går bra. 2 omgångar kvar. Yes. Nu kör vi. Kör vi ner och så upp. Och man kan ha lite tempo. Även här går det att ha lite fart. Åh, vila. Självklart kan man ju köra mot golvet, men det är... Golv, stol, bord. Bänk. Sista omgången. Kör vi, kom igen. Och upp. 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 Man väljer avståndet beroende på hur långt ifrån väggen ni väljer att stå. Flytta närmare om ni vill ha lättare. Åh, vila. Bra där. Nu tar vi och varvar ner. Få pulsen i viloläge. Och då tar vi lite, kör lite stretching. Och vi börjar uppifrån och så går vi ner helt enkelt. Så vi börjar med nacken. Så vi tittar neråt. Så du sträcker bra här bak. Bara låter huvudet hänga. Och så tittar vi uppåt. Försök vara så avslappnad i kroppen som möjligt. Ta några djupa andetag. Titta på stjärnorna. Så, och sen så tar vi och lägger huvudet på sned. Tänk att ni ska försöka nudda axeln med ert öra. Byta sida. Sträcker skönt till sidan.
Och när nacken känns bra, då tar vi kör axlarna lite grann, så vi rullar dem framåt. Och så byter vi håll, så kör vi baklänges. Tror du att de fick någon flås där hemma nu? Jag hoppas att de har inte flåsade som jag har varit. Ja. Bra. Skaka lite grann. Och så tar vi och knäpper händerna. Och så pressar vi armarna framåt. Vill man kan man bara ta och sträcka händerna också så långt fram som möjligt. Skulderbladen där bak lossnar. Och så kan man avsluta med att falla lite framåt. Försöka nudda backen om man kan. Och så rullar vi sakta, sakta upp. Och sen gör vi tvärt emot. Knäpper vi händerna bakom ryggen. Och så pressar vi bröstet upp mot himlen. Så vi lossar på musklerna här fram vid bröstbenet. Vad kör vi nästa då? Ska vi ta och rulla på höften lite grann? Mm, det kan ni göra. Ligger neka bra i den här stolen känner jag. Byter vi håll. Stora långsamma rörelser. Knakar skönt. Mm, exakt. Så tar vi benen. Ska vi se, jag syns som jag satt på mig ner va? Bra. Då kan vi göra så att vi tar och sträcker oss antingen mot båda benen samtidigt. Eller om man vill ta ett ben i taget. Ta tag i foten och försöker att dra så nära som möjligt. Stretchar det bra här på baksidan. Och så byter vi ben. Om man kan. Visuellt. Det visuella benet. Och så tar vi och kör framsidan låren också. Man lägger benet bakom och så drar man upp det mot rumpan. Man kan man ju lägga sig på sidan också så behöver man inte hålla balansen så mycket. Då kan man ligga ner och njuta istället. Borde du göra? Ja, jag gör det på nästa ben. Även du. Då kan man lägga sig ner. Ta det lite lugnt, så då byter vi ben. Simmar du kanske i bild också? Simmar du i bild? Simmar du i bild? Ja, kanske. Så där. Viktigast av allt då, som vi alltid brukar göra när vi är ute och kör träningspass, det är att vi sträcker ut armarna så långt vi bara kan. Eller hur? Japp. Och vinkar. Nej då, jag ska. Och så kramar vi om oss och säger bra jobbat. Snyggt jobbat där hemma. Snyggt. Jag hoppas ni har tyckt om passet. Och att vi ses igen. Ha en fortsatt trevlig dag. Hej då.